Jag skulle säga att jag tyckte det var väldigt tråkigt alltså, för att det var en brand igår man har satt fyr på en moped här ute. Och sen har varit någon innan för någon vecka sedan, så att vi trodde faktiskt var en trend som skulle sluta, men tyvärr, alltså, det är väldigt tråkigt för alla som är involverade, både för barn och ungdomar som är av som personal och allting annat, för det kräver ju en hel del om att titta här, man får flytta om och allt vad som sker, så att, det är tråkigt. Det är tredje gången på kort tid som slottets fritidsgård utsätts för brandattentat. Och i natt slutade med rejäla skador på byggnaden som varit en kär träffpunkt för områdets ungdomar. Men det är faktiskt en besvikelse. Man blir faktiskt ledsen inombords. För att eleverna här, eller elever, ungdomarna, har inget annat. Vissa... Det... Man kan inte göra så mycket åt saken nu. Men precis var ny samverkansgrupp med representanter från bland annat. Tillsammans hoppas man nu få ett stopp på vandalisering. Fritidsaktiviteterna. När vi ska träffas så måste var och en komma dit med känslan av vad kan jag göra utifrån min verksamhet. Och jag ser ju vilka skillnader det gör. Och hur vi tillsammans kan bygga istället för att vi på något sätt ska putta mellan varandra. Va?